some guitar, man. Give me some guitar. Bästa Karlsson, maka på er. För nu kommer Karlsson. Ja, här kommer världens bästa Karlsson. Nu ska alla hurra hurra för mig. En, två, tre. Det händer ju förstås ibland att de blir arg på mig och ställer till ett himla liv när jag förstör någon grej. Men vad är det att fråga om det är en värstlig sak? Och gissa vem som kommer här och har en motorbak? Det är Karlsson det, ra ra ra. Det är Karlsson det, ra ra ra.